Varmt välkommen hit. Man tackar, man tackar. Ska jag hitta rätt position på scenen här också? Mm. Vad heter det? Och hitta en clicker som ska vara på. Vad bra. Där har vi det. Jo, jag brukar väl, det kan låta avancerat, men jag ska försöka göra det lite förståeligt. Och det är ju lite som Jannike var inne på, det är ju liksom dagens digitalisering jag pratar om. Alltså, hur möter vi digitala saker? En sak som är skillnad med mitt kapitel gentemot de andra är väl att det är... Vi kommer ju se både presentationen idag och det finns fullt av i antologin väldigt mycket individuella historier. Och själva kommitténs inriktning är ju väldigt mycket kring medie- och informationskunnighet. Alltså någon slags idé om litteracitet eller individens kunnighet. Jag fokuserar, och jag sneglar ibland på min skärm här lite, snarare på strukturen. Det vill säga, vad är det för typ av digitalisering vi har nu? Vad är det för motor liksom bakom? Och då pratar jag väldigt mycket om plattformar och automation. Jag är alltså en samhällsvetenskaplig teknikforskare, brukar jag säga. Jag har disputerat 2 gånger då i jurist. Men det finns många titlar, men jag är framförallt fokuserad på ny teknik och liksom, hur ska vi förstå digitalisering från ett samhällsperspektiv. Delar av det har ju med juridik att göra, eller juridik spelar en viktig roll. Men jag är inte den typen av jurist som liksom ägnar mig åt att uttolka lagen enbart, utan jag försöker alltid förstå relationen till och kanske också styrningsförsöken av ny teknik, kan man säga. Alltså, ibland är det nästan mer intressant när det inte funkar att styra. Och då vill jag förstå varför. Jag har ett citat som jag tog ut ur texten som handlar om att jag argumenterar, och det kommer vara dagens presentation, jag argumenterar för att det demokratiska samtalets förutsättningar behöver förstås i ljuset av storskalig, plattformsbaserad men vardaglig automation. Det vill säga vardaglig, det vill säga vi möter det hela tiden. Vi är inne i sociala medier, vi har smartphones som vi bär runt på. Och varje dag på internet på något sätt så är vi också en del i både kommersiella och andra intressen som då samlar in vår data, använder en massa saker, delvis till vår nytta men delvis massa andra syften. Vi behöver förstå det demokratiska samtalet idag genom den här typen av digitalisering. Storskalighet nämner jag lite specifikt för att det är en av utmaningarna. Det är en av nyttorna, det vill säga att man kan också skala upp någonting stort. Det kan vara få aktörer som sköter någonting som funkar för väldigt många, som internet. Men det är också några utmaningar, framförallt i liksom att titta på innehåll och så vidare. Jag ska utveckla det lite mer. Jag använder mig av några fina bollar i min text där jag försöker beskriva digitalisering som en slags utveckling. Framförallt är det i kontrast mellan den första bollen, som då när ni ser nätverk och internet. Där har vi liksom tänkt väldigt mycket på digitalisering och mycket kring liksom som Wikipedia som en slags liksom underifrån byggd fantastisk kunskapskälla. Det var liksom det lyckade exemplet när vi först började förstå internet. Lite som när Internetstiftelsen skapades. Den tidens ganska positiva vision av digitalisering som var väldigt så optimistisk och liksom demokratiserande idéer fick väldigt stort uttryck. Det ställer jag som en liten kontrast till vad vi nu mer, alltså internet och digitalisering har förändrats väldigt mycket över de här liksom 20-25 åren. Så att jag ställer det till kontrast på bollen i mitten, kan man säga, där det finns en hacka som också betyder att man utvinner eller minar data och liksom kommersiellt lyckas skapa verksamheter som då tjänar pengar på det. Det är en del av det moderna, och även datafiering lyfter jag fram som ett begrepp. Det vill säga att vi som individer och vårt beteende, vår rörelse, geografin, hur vi för oss, våra preferenser. Allt det blir som en råvara som används då av många aktörer. Ibland såklart till vår egen nytta, individuellt relevanta saker. Men också är det ju någonting bortom det som är svårt för individen att fatta och se och påverka. Där är vi inte riktigt lika mycket från den samhällsvetenskapliga forskningen i kapp, skulle jag säga. Vi har några goda tänkare, en del bra forskning där vi förstår plattformiseringen på något sätt. Som då ska också sägas, det är både de stora som vi alla känner till, alla de här GAFA, man tänker Google, Amazon och så. Men också är det en slags logik bakom, där det är massa lite mindre aktörer som vi inte har så bra koll på som konsumenter eller som vardagsanvändare. Och sen såklart finns det också ett geopolitiskt spänningsfält med kinesiska plattformar, som om man läser om TikTok och USA just nu till exempel. Det ska vi inte fördjupa oss i idag.
Men och sen tar jag som den tredje bollen, för där menar jag att det är ett slags i steget kunskap just nu. Vi har inte så mycket samhällsvetenskaplig forskning kring artificiell intelligens till exempel. Alltså hur vi i allt högre grad som konsumenter och individer och medborgare möter varianter av AI, kan vi kalla det. Alltså maskininlärning och en del smarta liksom sätt att lösa problem, skulle man kunna från ett teknikhåll säga. Ansiktsigenkänning i bilder, så här, mönsteranalys, prediktion, att förutsäga vad någon kommer göra sen om ett tag och sådär. De grejerna är ju ett forskningsområde som har pågått ganska länge. Terminologin är sedan 50-talet med en viss typ av forskningsinriktning. Och den möter idag, argumenterar jag för här i mitt kapitel då, digitaliseringen så som vi har förstått den över 20 år kanske. Så att digitaliseringsforskare, demokratiforskare möter ett behov som också finns i AI-forskningen. Så att det hänger ihop nu. Och jag menar att där någonstans är vi bara i steget inom den här typen av forskning. Så att jag ska nämna de två aspekterna lite mer så att vi ska förstå vilka, vad ska man säga, den maskinella motorns utmaningar som finns strukturellt för det demokratiska samtalet idag. Jag ska också snegla på klockan lite hela tiden. Om vi fokuserar först då plattformen lite grann, så har vi vaskat fram, kan man säga, en plattformslogik i en bok som jag varit med och skrivit med medieforskaren Jonas Andersson Schwartz. Och det, vi är redaktörer, så det finns en god grupp med andra goda tänkare som har skrivit sina kapitel där i. Men vad vi tar fram framförallt är datafieringen som jag just nämnde. Det vill säga det är någonting väsensskilt mot för 20 år sedan. Och det har hänt väldigt mycket på 10 år bara sedan vi liksom har haft smartphones i fickan. Det vill säga att vi är studerbara, kvantifierbara i väldigt många olika aspekter som traditionellt sett var helt analoga. Och det kan man också se som en front, att liksom datafieringsfronten expanderar. Den började på internet kan man säga, World Wide Web. Men sträcker sig via smartphones ut i hur kartor byggs, via kundklubbar och lojalitetsprogram även in i butiker och via smarta prylar i hemmet även in i hemmen. Och så vidare. Liksom. Så att, och det är ju också då, ska man säga, en råvara för en slags kommersiell verksamhet också. Så där är någonting att förstå. Skalbarheten följer med. Den är ju, nu är inte jag normativ att säga att det är dåligt eller bra. Men skalbarheten har ju några extremt liksom effektiviserande, positiva saker. Att man kan sköta väldigt mycket. Man kan ha en plattform som har 2 miljarder användare. Och behöver inte alls ha motsvarande stor liksom, organisation för det. Men några nedsidor som är svåra då. Det vill säga att hur ska man veta vad som publiceras om man till exempel på YouTube laddar upp 300 timmar film per minut? Ja, vill man ha den strukturen, då måste man ha andra idéer om liksom innehållsmodifiering eller innehållsgranskning liksom än traditionellt redaktoriellt idé där man tittar på allting innan man trycker på knappen och säger det här ska publiceras. Så att det är en utmaning i sig, och den hänger då ihop med en trean, det vill säga automation. Skalbarhet kräver automation. Centralisering tar vi med för att ofta i liksom, tillsammans med 500 proprietär, det vill säga att det är ägda system. Alltså mycket av nyttan ligger i att man skyddar mot, man är inte öppen liksom som en affärsmodell. Vilket gör att när det blir problem eller debatt kring till exempel ja, Twitters eller Facebooks liksom publicerings- eller modereringspolicies gentemot om en president skriver något liksom hetsande eller liksom militant, då är det liksom inte så att det spelas ut i varje land via jurisdiktioner, utan då är det en företrädare för en megaorganisation som blir liksom som en statsperson fast för en social media. Och det är liksom en del av centraliseringen. Men nu återigen, detta är ju inte specifikt nödvändigtvis bara på demokratiområdet, utan detta är ju en slags logik kring kommersiell i hög grad utsträckning, och men också en slags effektivitetslogik kring en rad områden i samhället. Och då tar vi via den holländska oerhört duktiga Horst van Dijk. Hon har skrivit om The Platform Society till exempel. Hon tar upp lite olika liksom, sektorer i samhället. Och där kan man också lägga till ett par sektorer som också är intressant att titta på. Det har ju även liksom med, det har ju med flera olika typer av verksamheter att göra. Som då följer den här logiken. Sen plattformisering, mycket data, bygger på datan, automation och därmed någon slags smart analys av den datan. Vad som är viktigast kanske i det här sammanhanget blir då snarare hur nyheter förmedlas, kunskap förmedlas.
Och jag tittar väldigt nära, jo, AdTech tog med, annonserings. För det är en del av logiken bakom hur saker sprids på nätet. Då måste man nog titta på annonserings- eller reklammarknaderna som är digitala. Då. Om vi då växlar över, tittar på klockan lite också. Om vi växlar över till själva AI och liksom vad jag kallar den datadrivna agensen. Då är ju det dels ett knepigt begrepp för att det inte riktigt någon som är överens om vad AI är. Så att man kan liksom prata om intelligensbegreppet väldigt många olika sätt. Och vi har rätt mycket regleringssnack inom EU just nu kring hur vi borde guida och styra AI-utvecklingen. Vilket även då knyts ihop med plattformsregleringsidéer. Så att vi får nog konstatera att okay, det är en brokig skara olika teknologier och metoder som samlas. Vad jag gillar med den sista punkten där som är Luciano Floridi, en slags teknikfilosof i Oxford. Som även är med i EU-sammanhangen och liksom tar fram guidelines för AI-frågor. Är att skilja helt enkelt intelligensbegreppet från förmågan att lösa datadrivna, får vi säga, problem. Det vill säga mycket data som en slags matematisk statistisk övning där man kan jobba med prediktion och mönsteranalys och landa i bildigenkänning som är med god precision och så. Det kanske inte nödvändigtvis kräver intelligens i det som vi traditionellt sett tänker intelligent. Så därför är begreppet lite spretigt. För närma oss utmaningarna på demokratiområdet då. Så kan man plussa ihop de här två. Det vill säga att tänker Facebook, Google och andra storskaliga aktörer. Även Amazon, hur de som handelsaktörer jobbar. Så är det ju så att det är väldigt stort sikte på skalbarhet. Också såklart för att kunna ta grepp om stora delar av marknaderna. Men därmed också automation. Därmed också hur man modererar innehåll till exempel i sociala medier. Blir rätt mycket en slags automationsövning. Det vill säga hur kan man med automatiserade verktyg upptäcka vad som är bra och dåligt. Vad man vill ha och inte vill ha. Liksom. Det leder ju, och nu ska jag inte vara så normativ. För att själva syftet med sociala medier, om vi tar just det. Är ju att det ska vara relevant för var och en av oss. Liksom. Så det är inte så att det är individualiseringen eller personaliseringen som man kan kalla det. Det är inte den i sig som är felet. Liksom. För det är ju... En sökmotors relevans bygger ju på att pricka liksom vad som kan vara relevant för just min grupp av folk, mitt språkområde och gärna kanske ganska långt ner på individ. Alltså kanske inte exakt just mig men ändå rätt så mycket de grupper jag är med. Så där är det någonting. Men samtidigt så finns det ju en utmaning i, inte minst kanske på reklamområdet och rekommendationsområdet, att ju mer automatiserat och ju mer individuellt relevant det är, någonstans blir det ju från liksom att influera. Finns det liksom en fin gräns mot att manipulera om det nu inte ligger i individens intresse att få budskapet vältajmat precis på rätt sätt. Ja, som samhällsvetare tycker jag det här är väldigt intressant. Det är vad jag kallar spegeleffekt. Det vill säga att det är inte alltid så. Och när man kommer in på regleringsfrågor så är det ju lätt att säga plattformarna si och så. Men en utmaning är ju tyvärr då också att det är ju vi som står för det dåliga kan man säga. Vi som människor har ju en rad fula sidor kan man säga. Så att det är vårt hat och vår rasism och vår diskriminering som då samspelar med automation. Det vill säga om man har storskaliga lärande system som försöker förstå vad som är individuellt relevant. Så är det ju individuellt relevant i någon slags konstigt neutral mening att föra samman hatarna med varandra. Liksom. Stimulera hatarna. Ni ju verkar ha samma intresse. Vilket är ett problem då såklart. För då riskerar man att i samspelet mellan människans fula sidor... Och en slags plattformsbaserad lärande automation bara stimulera eller reproducera. Till och med förstärka näthatet eller liksom, propagandan i sina olika former. Och sen en tredje punkt då för att innan jag tar liksom de finala liksom, problemområdena. Är att, och det lyfts av en rad olika, framförallt amerikanska forskare, kring att det är... Den ekonomiska sidan spelar en roll i att förstå den moderna digitaliseringens problemområden. Det vill säga att det är en slags uppmärksamhetsekonomi som kanske inte fokuserar på kvalitet och liksom användarnas behov. Som man kan ha många tankar om. Utan snarare på trafik och flöde. Liksom. Och det gör att det finns även massa rad sidoeffekter som vi inte... egentligen som samhällen gillar men ändå som ändå funkar i en kommersiell mening, det vill säga sensationalism eller liksom extremism som lockar till sig intresse. Det är ju bra ur ett kommersiellt intresse då om man har den här uppmärksamhetsekonomimodellen. Det vill säga hålla folk vid skärmen, hålla folk vid telefonen.
rekommendera videos som får folk att inte tröttna. En slags socker för hjärnan effekt kan man säga. Den är ju inte nödvändigtvis bra ur en slags kunskapsmedlingslogisk mening. Det vill säga att det inte är säkert att det är, experimentet faller väl ut också om man då har väldigt storskaliga plattformar där det unga till exempel använder tjänster som föder dem. Vi hörde Jannikes exempel där. Kolla inte på videon längre. För då lär sig algoritmen vilka rekommendationer tror den att jag gillar det som är där. Men då är det ju en medvetenhet såklart. Så att visst, motåtgärden kan vara en ökad litteracitet, alltså att man förstår hur det funkar. Men om man tänker sig att skalan är miljarder användare samtidigt, då är det otroligt svårt för att vara en individ ska liksom fatta maskinen och undvika nedsidorna. Då landar vi i, jag tar fram två utmaningar här. Ena, Jannike, jag refererar till dig väldigt mycket nu, sitter där längst bak i rummet. Men transparensutmaningen är en genuint svår, speciellt då om man tänker sig storskalighet och också om man tänker sig Sverige, Europa, resten av världen. Vi har ju liksom tillsynsmyndigheter och så som jobbar i vår jurisdiktion, medan många av aktörerna är såklart globala, inte ens europeiska, alltså inte ens vår lagstiftning. Och då blir det ju hela tiden brottningsmatcher med de verktyg man har för att få insyn. Men sen också att storskaligheten är automatiserad skapar ju också. Det är inte säkert att de som organiserar tjänsterna liksom alltid är så snabba på att upptäcka snedvridna konsekvenser i dem. Så du säger bara för att man liksom är ansvarig för ett system så är det inte säkert att man fattar alla dess konsekvenser om det nu är miljarder användare samtidigt. Så där måste man hela tiden ligga på och det är en genuin utmaning. Så därför så mycket av det som handlar om ansvarsfrågor som pågår på olika sätt, både liksom konkurrensmässigt men även dataskyddsmässigt och på andra sätt, det handlar ju om hur ska man fördela ansvar då? Då blir det mycket plattformarna borde ta mer ansvar. Så jag tror att vi går mot en trend lite grann att kräva mer liksom jurisdiktionsanpassad ansvar. Det som för 20 år sedan då, för att komma tillbaka till den första tidiga bollen, var att internet och digitalisering är fritt från alla länders liksom trötta gamla regleringar. Nu är vi nog mer i trenden att man börjar dra tillbaks liksom plattformarna och internet kan man säga till att hamna under jurisdiktioner i olika länder. Och en poäng där när jag säger att koden är mycket lagen, det är ju egentligen att använda Lawrence Lessigs terminologi, det vill säga en tidig tänkare. Att det är ju mycket av det som spelar ut vår vardag, hur vi kan agera och så på nätet beror ju på hur man har designat det. Och här lägger jag på extra rastet att om det är automatiserat så är det inte säkert att det är människor som har tänkt ut en smart design. Utan det kan vara så att det är en effekt av en automatiserad analys som drar ihop folk. Ni verkar ha samma intresse som hatar. Ni verkar hata på samma sätt. Och då sådär, att en, alltså att det är en automationskod kan man säga då. Så det, för att runda av, är då ett slags långt argument kring plattformar och automation. Som jag menar utgör någon slags strukturell förutsättning för det moderna, digitala, demokratiska samtalet. Och ni märker att jag problematiserar det. Jag har inte fem lösningar här. Men då tar vi upp Matilda igen då. Ja, exakt. Nu, det är ju liksom min roll att nu kräva de här fem lösningarna. Det kommer bli helt episkt där. Nummer ett. Exakt. Ja. Nej, men jag har så himla många tankar. Men jag tänker, låt oss börja i det stora. Ja. Jag tänker ändå det där du gillar att vara mest. Och då tänker jag så här, liksom, du började med att säga så här, det som liksom är bortom individen. Vi kan inte förstå allting när det kommer till internet kring AI. Vi vet inte ens vad AI betyder. Liksom. Nej. Och kreti och pleti, där jag verkligen tillhör, så här, vi sitter hemma och funderar inte så mycket på det, utan vi surfar ju bara på internet. Mm. Så tycker vi att det är härligt. Liksom. Mm. Hur skulle du liksom rekommendera att vi förhåller oss till allt det här som vi inte vet? Nej, men jag tänker, om man ser det från en slags regleringsperspektiv, var ska vi lägga krutet på att styra upp det som vi inte gillar då? Mm. Då är ju, den här kommittén har ju ett fokus som förvisso alltid är bra. Det vill säga att vi som individer ska förstå mer, alltså kunskap liksom. Mm. Det kan man aldrig snacka bort. Nej. Det finns alltid som ett bra vapen. Yeah. Men däremot så kommer det aldrig kunna lösa alla utmaningar för att de är för komplexa. Mm. Och dessutom är vi som individer, som vanliga människor, alltid begränsade vad vi pallar att sätta oss in i. Bara titta på en rad användaravtalsstudier så är det ju så att visst, vi klarar av att läsa ett par stycken. Liksom. Vi kan tycka till om några, men inte de här 500 cookie-consent-avtalen. Liksom. Eller några av tjänsterna vi använder som då är hopkopplade med några telefoner och så. Mm. Då är ju avtalen så här långa också. Så att, och dessutom är de kanske take it or leave it-formulerade. Det vill säga att ja, precis.
ja, klicka i här. Och om du inte klickar i så kan du inte ha några tjänster alls. Nej. Så att jag menar, att ha ett för stort individfokus löser, det löser några grejer, hur vi förhåller oss och så, men det löser inte mer strukturella problem med hur avtalen ser ut. Eller att det är tjänster som har huvudkontor i något annat land liksom, eller ja, regleringsfrågor och så. Så, att, så jag menar bara att jag behöver, man behöver ett annat verktyg ibland. Just det. Och då är det mer myndigheter, reglering och andra sätt att pressa på liksom. Just det. Sen sa du också någonting som jag tyckte var spännande. Du pratade liksom om AI och demokrati. Ja. Om du får liksom spå lite här nu i din kristallkula. Så här, vad tror du att det här kommer ta oss? Ge det 5-10 år liksom. Vad tror du AI har gjort med demokratin? Eller demokratin har gjort med AI? Jag vet inte åt vilket håll vi ska tänka till. AI, det är ju som ett, i grunden ett neutralt metodutveckling på något sätt. Som har väldigt stor potential till massa saker. Mm. Så jag tror att en av frågorna som redan pågår i en brottningsmatch är ju mellan de olika regionerna i världen. Vem ska liksom ha de skarpaste verktygen? Just det. Och så ibland pratas det om som ett race liksom mot väldigt skarp AI. Och då är det också en grund för det att samla in väldigt mycket data om individer. Mm. För då kan man bygga goda tjänster som är med stor precision. Det som jag gillar i, vad kan man säga, Europas svar på det här racet är ju att i Europa säger vi, ja men vi, det är inte viktigast att kanske ha den vassaste kniven utan du har den bästa kniven. Det vill säga ett kvalitativt argument. Det vill säga att en tillförlitlig AI i vår väg då. Och då har man lagt in en slags värdegrund eller en slags etiskt argument i det också. Det. Och det gillar jag och det kommer också in på demokratifrågorna. Det vill säga då kan man börja prata om att vi kanske inte är de få väldigt duktiga utvecklarna som sitter på makten som ska göra det, utan det kanske måste vara en deltagande process. Vi måste fråga olika grupper och liksom, ja, ha mer av en dialog i utvecklandet av den typen av tekniker. Just det. Så det gillar jag med liksom Europas väg, kan man säga då. Mm. Och så, om man nu inte är liksom som du, typ forskarperson, eller som jag, jobbar i en statlig kommitté som jobbar med de här frågorna, och man ändå vill liksom fatta lite mer, eller man vill förstå lite mer av vad vi navigerar i, vad skulle du liksom tipsa om att man då ska bege sig? Har du någon bok som är bra? Har du någon liksom webbsida? Har du pratat med ditt 12-åriga barn? Läs mitt kapitel i antologin. Jag vet inte, spåna fritt. Kan du skicka med några så här, här borde ni faktiskt ha koll på, eller här borde ni göra? Jo, men det växer fram. Men samtidigt, några av de knepiga frågorna är sånt som sådana som jag och andra brottas med. Det är pågående projekt. Mm. Men det finns ju en rad initiativ kring AI i Sverige till exempel, som man kan läsa mer om. Liksom. Och i Lund har vi ett forskarnätverk som heter AI Lund till exempel. Just det. Där vi ofta jobbar med att vara publika. För att vi mår väldigt bra av att förklara vad vi håller på med. Och träffa de andra forskarna. För man kan ju tro att alla forskare snackar med varandra. Mm. Det gör vi absolut inte. Det är väldigt sektoriserat, tyvärr. Då. Och det är ju ett problem också. Mm. Att liksom, ingenjörerna som bygger algoritmerna, de sitter där borta och vet precis hur de funkar så. Men de vet inte hur det är samspel med kulturer och värderingar. För de typerna av forskarna sitter ju där borta. Mm. Och är det olagligt? Ingen aning. Nej. För juristerna är där borta. Mm. Och så vidare. Så att, ja, AI Lund. Ja, leta upp lite olika sådana initiativ. Det kommer mer och mer tycker jag. Och jag är ganska glad över det. Och jag tycker även, jag är väldigt glad att till exempel stora tekniksatsningar även ser på samhällssidan av det. Typ VASP som är en för svenska mått väldigt stor teknikforskningssatsning har även ett program för VASP HS, humaniora samhälle. Just. Det vill säga, och det tycker jag är en god insikt som då rimmar med mig. För mig rimmar ihop med en samhällsvetenskapligt kritisk forskning kring AI som har vuxit fram några på senaste få åren bara. Mm. Och även då att vi har tillförlitlig AI som en europeisk grej är ju liksom en värdegrundstanke. Det vill säga att det är en samhällsfråga, inte bara en, det är inte bara en teknikfråga, just, utan det är någonting annat också. Och det känns ju ändå hoppfullt att sluta, tycker jag. Ja. Att vi ser mer och mer att det här handlar om hela världen, inte bara en del av den. Nej, det tycker jag är en god insikt. Eller hur? Du, det var fantastiskt och vanligt att ha det här. Ja, tack. Tusen tack. Tack själv. Stefan Larsson.